Hej! Så, jag har gjort tidigare videor om, jag berättat om hur särskolan fungerar. Jag var felplacerad där och så. Och då, liksom, jag ska inte prata om just det nu. Jag ska prata om vad jag tänker att, ska jag inte hålla den där, vad jag tänker att man borde göra åt det. Orsaken till att jag inte har kameran på är för att jag måste uppdatera min dator. Alltså jag måste byta ut en massa saker i min dator, eller helst skaffa en ny innan jag kan göra det. Och jag har inte råd med det. Och det är en sak. En av många saker med att vara felplacerad i särskolan. Man är ekonomiskt körd. Det finns, om du inte har rika föräldrar eller vinner på en trisslott, det kommer inte gå. Och man får inte studera på socialbidrag, så det kommer inte gå. Alltså, man är bara körd. Ingen utbildning, ingenting. Nu hade jag tack och lov aktivitetsersättning, för jag har ju tack och lov haft en bakteriell hjärnhinneinflammation när jag var liten, och så var jag och redde ut Aspergers syndrom på Gamla Längs utredningscentral, eller vad den heter, i Boden, som existerade på 90-talet. Ja, där de lekte psykologer. De sa att jag var empatiskt störd, att jag hade... Det var... Alltså, som... jag förstod inte ironi. Det var tydligen konstigt på en nioåring. Så här. En annan psykolog sa stoppa honom inte i särskolan, baserat på de utredningar som existerar. Och när man läser igenom utredningarna så är det ganska... Eller mina resultat i, alltså fram till det jag hamnade i särskolan, så inser man ganska fort att nej, det ska man nog inte göra. Men jag hamnade där i alla fall. Och en massa men jag kunde ju läsa upp gymnasiet, vad det var jag skulle säga, för att jag hade aktivitetsersättning. Men sen kan jag inte göra något med det. För att man får läsa upp gymnasiet på folkhögskola med aktivitetsersättning. Eller man fick göra det då jag gjorde det. Vad som gäller nu vet jag inte. Men nu, sen finns det ingen möjlighet längre att få hjälp med någonting. Och för personer som inte har funktionshinder eller funktionsvarieringar, så är det ju så att de är ju mer körda än vad jag är. Alltså på grund av att folk har varit totala tomtar runt om för 10-20 år sedan, så är de körda. De kommer inte att kunna utbilda sig. Eller de kan, men då måste de ta CSN-lån. Men det kan du inte ha hur länge som helst. Och då får man ju skulder. Och jag har också sett... Jag har ju sett den här... Nu minns jag inte hans namn, men... Jag har sett den här killen som har krävt skadestånd av sin kommun. Ja, om de inte betalar ut så ska de stämma kommunen. Och det är, alltså, de kommer få stämma kommunen därför att kommunen kommer inte betala. Och helt enkelt så är det så att om kommunen skulle betala honom, då börjar det komma in krav. Och då kan de ju inte backa. För att det är så många, alltså bara i min kommun, i de klasser jag gick i särskolan, så var det en minoritet som jag kan med säkerhet säga att, om vi säger på gymnasiet, fanns det på gymnasieskolan, i vilken gymnasiet här ingick, fanns det 2000 elever när jag började. Det minskade sen för varje år.
1% av dem ska ha en intellektuell funktionsnedsättning enligt då gällande DSM-4. Det står samma sak i DSM-5. De får gå i särskolan. Så. Det fanns 40 elever just på den avdelning jag gick. Det fanns mer elever på yrkesträningen. Så att ni kan ju göra matten på det. Men så att det skulle kommunerna börja betala upp för det här. Det skulle inte hålla. Så det jag föreslår att de kommer därmed inte göra det. Och även om vi skulle lyckas åtala för varenda individ och därmed skulle att domstolen skulle säga att nej, men ni ska betala, att det kommer inte hålla ekonomiskt för kommunerna. Så det jag föreslår är att staten ska gå in och etablera ett system där man anställer de här personerna som har varit felplacerade i särskolan eller typ anställer och säger att okej, ni får betalt för att alltså, med skälig inkomst för att man ska kunna spara pengar och göra investeringar. Ni får betalt för att läsa in tills ni har en kandidatexamen. Och då tycker människor att ja, men det är orättvist att folk får sin högskoleutbildning betalt. Och som att ja, yrka för att språka universell basinkomst då, så slipper du ta CSN för det. Men att säga till inför att vi betalar, staten betalar samtliga, det ska inte behövas ett domstolsbeslut, utan vi bara säger ja, du var normalbegåvad, du ska inte gå här. Eller utredningen var gjord av en clown, så vi kan inte iaktta den. Alltså, så du har alltså blivit feldiagnostiserad. Så då anställer vi dig. Då ger vi dig ersättning för att du, så länge du pluggar. Förmodligen plus ett skadestånd. Det är den åtgärd som jag kan finna rimligast. Och sen finns det en massa andra saker att diskutera, men det tar jag inte med i den här videon. Men det är den åtgärd jag vill ha för alla som har varit felplacerade i särskolan. Och det är, prenumerera på den här videon av, jag vet, sänd den här till utbildningsministern. Den här videon till utbildningsministern. Eller, nej, det är prenumerera på kanalen och gilla videon. Hej då!